den här så sitter du och säger ja, hela grejen med det här är jättedålig. Det är det verkligen inte. Men under hela säsongen har de ju varit svindåliga. Nej, tycker jag är kul att få någonting på riktigt. Kör igång. Visste ni? Och nu har du tagit udden ur det här redan från början. Jag tycker det är så ofint av dig. Om ett annat kanske det är skönt efteråt. Ja, exakt. Visste ni? Kom igen, Fredrik. Spänn fast det för nu jävlar. Nej, men, visste ni exempelvis att Gry är jätteroad av det här? Att myggor som är en viktig del den svenska sommaren. Ja. Att de biter oftare människor som är fulla och kåta för att de kan känna att folk som har alkohol i kroppen och extra mycket hormoner som kåtheten frammanar, de blir oftare myggbitna än människor som inte är det. Är det för att man har högre puls då? Eller på något vis? Högre puls, mer hormoner i kroppen och att den här promillehalten märks. De kan dofta sig till den genom blodkärlen. Ja. Det finns också 33 000 myggsorter i världen. Ja, det är det. Bra, Fredrik!